Då är vi inne i sista momenten av denna jättespännande dag. Och först ska vi ha en panel, 15 minuter, nationell nivå. Och sen ska vi ha en annan panel med fyra leverantörer och Skolfederationen. Och här har vi Anna då från SKL, Emanuel från politiken, Peter från Skolverket och Staffan från Internetstiftelsen. Så vi har hela världen här helt enkelt. Och vi börjar med de lätta frågor och sen ökar vi, är ni med? Och klassiska two stars and a wish. Anna, du får börja. Två saker som du känner var bra med de här dagarna och en sak som saknas skulle bli bättre. Varsågod. Kort. Kort. Och det ska vara en lätt fråga. Bra tycker jag att just såna här dagar faktiskt genomförs. Att det sätts fokus på de här frågorna. Och att vi alla försöker samverka för att komma framåt. Det är en star. Jag tycker också att en star är att det är så pass många kommuner som faktiskt sätter frågan på kartan och jobbar aktivt och inser att nu måste vi göra ett förändringsarbete. Och en wish. Ja, enkelt då att fler skulle vara med. Ja, tack så mycket. Emanuel. Ja, jag ska försöka fatta mig kort. Samlade kompetensen är en absolut star. Entusiasmen är en annan. Och ska man gå på en wish då så håller jag med Anna. Jag tror att bredda gruppen egentligen. Jobba mer med att få in fler pedagoger till exempel. Tack så mycket, Monjo. Peter? Nu har ju de redan... Måter du? Ja. Nu har ju de redan stulit allt klokt som finns att säga. Jag vet inte riktigt. Jag instämmer definitivt när det gäller önskemålen där. Jag tycker det är jätteviktigt med den här typen av samlingar. Så jag tycker att särskilt det här med när ni gick igenom hur ni jobbar här i Botkyrka. Jag tror mycket på den typen av så här, överföring. Att liksom verkligen få reda på. Och då behöver man ju ha sett den där arkitekten eller strategen eller något sådär. För sen är det ju inte svårt att lyfta på luren eller komma tillbaka och fördjupa. När man har sett att ja, men de gör ju någonting som vi står inför eller vad det nu kan vara. Jag önskar väl möjligen då lite mer det här. Det gick inte så bra för oss med det här. Det kan vi också dela med oss av. Ja, två bra saker en önskan. Då ska jag säga att det jag tar med mig från den här dagen, det är faktiskt tydligheten som Botkyrka har visat just att få ihop helheten. Det måste börja med en vilja, och i det här fallet den politiska viljan som omsätts i vision, strategi, ut till IT-förvaltning, IT-avdelning, ut på golvet i skolan. Och så att säga att den här helheten, det funkar inte att tro att det är någon eldsjäl som löser det här, utan det måste vara en kraftsamling från hela kommunen, skolhuvudmannen. Så att det tycker jag var fantastiskt bra insikt jag har fått. Om jag hoppar på den andra bra saken och går direkt på Wish då, så skulle jag säga att din bild du visade på World Economic Forum som sa att Sverige har fantastiska möjligheter i och med att vi har sån mogen infrastruktur. Men det händer inte så mycket. Nej. Alltså den här ledningen att ta de goda exemplen från Botkyrka och andra ställen och säga att kör ut det här. För att alla orkar inte med att göra det ni har gjort, den resan ni har gjort. Tack. Och då går vi till nästa fråga. Och då låter vi Stefan ta. Och det är en reflektion på den input ni har gett. Och frågan var då viktigaste faktor för att öka förändringshastigheten. Så någon reflektion på detta, Stefan? Ja, skolan, och det är en jättekul sektor att jobba i för att alla är så samarbetsvilliga i den här. Så det har ju största, och det är man duktig på. Sen ledning står med stora bokstäver. Ja, lite mer bot från den högsta politiska nationella ledningen i det här landet. Alla är överens om att det här är jätteviktigt, att det här är framtiden, har vi hört ett antal gånger. Men sopa då inte bort det här. Det här är en politisk fråga. Och där kan man vara lika elak mot alla partier, för att alla är väl ungefär lika dåliga på att ta det här. Sen finns ju naturligtvis det här som Peter var inne på. Det fanns ju en värre sak än att missa den här frågan helt och hållet, det är faktiskt att fatta fel beslut. Så att vi får vara glada att man inte fattar fel beslut, men lite mer ledning. Tack Stefan. Peter, reflektion på detta? Ja, alltså jag fortsätter gärna på spåret ledning just. Och det är ju verkligen värt att betona, och forskningen stödjer oss ju helt och hållet i det, att
för att man ska lyckas så måste man, som Staffan också var inne på, ha med sig den politiska nivån, man måste ha med sig förvaltningsnivån, man måste ha med sig liksom hela organisationen. Vi ser bland annat UNO-utvärderingen och sådär. Det är centralt. Fattas det liksom den där, de pusselbitar? Fattas det någon pusselbitar så kommer man inte att nå framgång. Man kommer inte att få det genomsyra hela sitt, sitt skolväsen och så. Så jag tror att det är väl kanske den mest centrala punkten. Tack så mycket, Peter. Emanuel, du representerar hela det politiska etablissemanget här. Varsågod. Hela det politiska etablissemanget. Yeah. Det är fantastiskt. Yeah. Nej, men då hoppar jag på det som faktiskt är den politiska delen av det. Nämligen viljan. Och kanske ännu tydligare känslan av angelägenhet. Det här är en angelägen fråga. Det är inte ett plus i kanten. Det är inget litet bonus eller något häftig gimmick. Utan vi ska känna en angelägenhet. Tack, Emanuel. Anna? Ja, och jag håller mig till det största ordet då, samarbete. Jag tror väldigt mycket på wisdom of the crowds och att faktiskt lära mycket av varandra. Det projekt som Johanna pratade om, Leda för smartare välfärd, bygger naturligtvis på att få ut så mycket som möjligt av de kommuner som har gjort en lyckad förändringsresa och sprida hur de har lyckats med det till andra kommuner. Men jag tror även att samarbetet behöver finnas mer på högre nationell nivå också. Jag tror att våra departement behöver jobba tillsammans för att komma framåt i den här frågan. För det är ingenting som enbart utbildningsdepartementet kan driva. Mm. Tack så mycket. Då går vi vidare. Jätteroligt. När man jobbar med utveckling, ett klassiskt sak man resonerar om, att vi ska göra massor med nya saker, men vad ska vi sluta med, så att säga? Någon reflektion kring detta? Emanuel, kan du börja kanske? Repetera gärna frågan igen, Tony. När man jobbar med utvecklingsfrågor, det klassiska är att man, nu ska vi göra det här nytt. Och då kommer frågan, men vad ska vi sluta göra med, så att säga? Att man gör nya saker och sen fortsätter man med den gamla saker och då har man ingen tid egentligen för utveckling, så att säga. Har du någon reflektion kring det? En svår fråga. Jättesvår fråga. Du förvarnade ju också om att det skulle bli svårare. Nej, men jag tror att det här är ju en transformation, så man behöver ju se över att hur jobbar vi idag och vad kan vi egentligen göra annorlunda? Jag tycker att jag hade ett samtal under lunchen kring skolbiblioteken. Jag tycker att det är ett klockrent exempel på, kan man tänka annorlunda? Måste vi ha samma typ av fysiska byggnad? Måste vi fortsätta jobba med pappersböcker? Hur ser möjligheten ut att faktiskt istället använda sig av e-böcker eller annan typ av kanske ännu mer interaktiv litteratur? Tack så mycket. Peter, vill du fortsätta? Ja, alltså i största allmänhet så är det ju sällan frågan om att vi ska byta ut, eller att vi måste byta ut någonting, alltså ta bort någonting. Därför att digitaliseringen erbjuder oss istället nya möjligheter att jobba med sånt som vi ändå tänker oss att vi skulle ha jobbat med. Programmering tycker jag är ett utmärkt exempel i matematik till exempel. Mm. För det innebär att vi kan utveckla undervisningen inom vissa områden när det gäller matematiken. Och förmodligen nå nya höjder inom det området tack vare att vi kan använda oss av programmering som ett verktyg. Och tittar vi på det så tror jag att vi kan klara av att göra rätt så mycket. Men vi måste ha tid för själva förändringsprocessen. Alltså lärare måste få tid att jobba med hur de ska förändra sin undervisning. Mm. Och det är en viktig faktor. Mm. Tack så mycket. Stefan? Ja, kanske inte helt genomtänkt, men jag skulle säga att det är väldigt bra att vi kanske jämföras med omvärlden och så, det ska vi fortsätta med. Men jag skulle nog vilja se att man, om man nu ska ta bort någonting, prioritera bort någonting. Vi har gjort nog med utredningar om hur viktigt det här är och sånt, utan det som brister där, hur ska man göra saker lite mer praktiskt. Jag tror inte det finns en jättelösning, utan mer som man har alltid jobbat med internet. Ta på steg i taget, det som funkar, visa upp och sprid det goda exempel. Tror inte på någon mammutlösning för någonting. Mm. Tack så mycket. Anna? Ja, det är en viktig fråga som du pratar om där. För det krävs ju en förändring av andra ordningen för att en digitalisering faktiskt ska leda till en utveckling och en förbättring. Som tidigare lärare då, om jag ska ta det perspektivet, så handlar det ju verkligen om att fundera kring
hur man förändrar sin undervisning så att digitaliseringen blir en hävstång för lärandet. Inte göra samma saker som tidigare men med hjälp av en dator, utan faktiskt jobba på ett annat sätt utifrån de styrdokument som man har. Och att faktiskt försöka nyttja tiden på bästa möjliga sätt. Och ett sätt som många pedagoger redan idag har tagit till sig och upplever som väldigt givande och bra, det är ju att flippa sin undervisning till exempel, för att nyttja tiden tillsammans med eleverna på ett smartare sätt. Tack Anna. Hur lång tid har vi kvar, Henrik? 5 minuter. 5 minuter, det är en oändlighet. Nu kommer den lätta frågan, är ni med? Jättekul. Det är viktigt, tänker jag, att vi måste ställa de svåra frågorna. Vem ska annars resonera kring de här frågorna? Vi kan inte låta barnen lösa detta åt oss. Japp, nästa fråga. Anna, du får den här bollen. Vad ska din organisation, den organisation du representerar, göra för att öka förändringstakten kring de här frågorna? Rent personligen då, om jag börjar och gräver där jag står, så min roll som programansvarig är att fungera som en brygga mellan digitaliseringsavdelningen och den omvärldsblick som man har där och utbildningsavdelningen och alla de projekt och uppdrag som man har och jobbar med där, alla aspekter av utbildning. Och jag försöker i min roll att få alla att tänka att de jobbar med skolfrågor i en digital värld, det vill säga jag försöker multiplicera mig själv. Så det är en av de saker som vi kan göra. Och sen så, som sagt, ett av våra viktiga ben som vi jobbar utifrån, det är ju intressebevakning, så vi jobbar mycket mot stat i de här frågorna från departement. Ja, tack så mycket. Evangel? Ja, vi har precis fattat en strategi i Botkyrka kommun som ska möjliggöra utvecklandet av vårt digitala arbete i skolorna. Och måste ju vi följa upp och fortsätta se till att skapa förutsättningar för att faktiskt implementera strategin också. Så det är en av våra huvuduppgifter inom den närmsta framtiden i alla fall. Tack så mycket. Peter? För vår del, jag har haft nöjet nu under de sista 2 åren när det brukar vara, se den mycket lilla grupp som vi utgjorde för 2 år sedan på Skolverket på ungefär 1,75% tjänster eller någonting sånt där, nu expanderat till kanske 7-8 heltidstjänster. Och jag hoppas att vi ska liksom kunna åstadkomma riktig utväxling på det i termer av produktion av resurser som kan användas ut och att vi kommer att kunna vara ute mera och så för att föra frågorna framåt. Så räkna inte med något lägre tempo från våran sida. Toppen. Ja, det är jag som har lättast jobbet här. Det enda vi behöver göra är att övertyga vår styrelse. Vi har inga regleringsbrev och annat att det här med skolan är jätteviktigt och då får vi pengar att fortsätta. Men vi är ganska liten organisation. Vi omsätter 180 miljoner stiftelsen och det som jag ser som viktigt är att vi fortsätter att se till att vara någon form av punkt där man snabbt kan testa nya idéer och annat. Och standard är jätteviktigt att fortsätta jobba med. Vi hade de här skim och sånt som Robert pratade om. Så att fortsätta driva det här samverkansarbetet. Toppen, tack så mycket. Då tar vi har 2 minuter kvar och då är frågan, när vi ses här igen om 5 år, vad kommer vårt fokus vara? Och då, Peter, du kan börja kanske. Kort. Om 5 år när vi står här, vad ska vi prata om? Vad kommer du att prata om? Det vet jag inte, för då är jag pensionär. Okej, om 3 år då. Ja, du förstår. Vad kommer att ha hänt? Idag pratar vi om förändringshastigheten. Väldigt mycket fokus. Vad blir fokus om 5 år? Hoppas och tror du, Peter. Alltså, som man ser, alltså, förändringstakten när det gäller digitaliseringen i stort är ju accelererande, får man ju ändå säga. Alltså, jag menar, de föreställningar vi hade om självstyrande bilar eller något sånt där, är ju liksom, man tänkte att det låg väldigt långt fram i tiden, men nu finns de ju i praktiken och då betyder det att snart så går det lastbilar fram och tillbaka mellan Göteborg och Stockholm som är självstyrande. Ja. Alltså, det går fort och jag tror att vi kan inte riktigt föreställa oss vad vi skulle prata om 3 år eller så, för då har det hänt en massa saker som vi trodde skulle komma långt senare. Ja, tack så mycket, Stefan. Jag hoppas vi är klara med allt det här och hyvlat ner trösklarna så att det är enkelt i klassrummet. Alla är totalt ointresserade av det vi pratar om idag. Det här bara funkar, precis som 2 hål i väggen med elen. Det är ingen som bryr sig om elen hur det funkar. Tack så mycket. Emanuel? Jag hoppas att vi står och pratar om hur vi kan stärka lärarnas roll som kunskapsarkitekter och inte som kunskapsförmedlare. Tack så mycket. Anna, du får sista ordet. Ja, jag hoppas att vi pratar pedagogik
på lärande och inte teknik och digitalisering. Mm. Tack så mycket. En applåd för denna fantastiska panel. Tack så mycket. Och då ber jag de andra som ska vara med i nästa gäng. Bravo! Är ni på hugget? Har ni ätit gröt till frukost? Va? Aj, aj, aj. Bra, välkommen hit. Jag tänker vi börjar med att ni presenterar var och en så att alla vet kontexten. Så att varsågod. Ja. Mitt namn är Sara Magnusson. Jag jobbar på stiftelsen Legi Lexi. Och vi är väldigt nischade på tre sätt. Vi jobbar bara med lågstadielärare och läsning. Vi har endast digitala produkter och allting vi gör är kostnadsfritt. Ja, tack. Så, Mats Nilsson heter jag och jag arbetar på Bonnier Education. Vi gör digitala läromedel som heter Clio Online. Då. Och jag har varit lärare i 16 år också, så jag är en lärare i tjänsteleverantörskropp. Mm. Ja, Robert Sundin och IES representerar skolfederationer idag. Patrik Eide jobbar på Liber. Vi gör ju man säger, läromedel och studiematerial för den lärande människan. Ja, Daniel Barker heter jag. Jag jobbar på Natur och Kultur som konceptutvecklare, tror jag att jag ska säga att jag är. Jag jobbar med digitala läromedel och på mitt bord just nu ligger något som har varit aktuellt idag och det är programmering i matematik. Mm. Bra, då vet alla vem alla är och så vidare. Och då tänkte jag börja med er. En av teman idag har varit just den här förändringshastigheten eller saknad av den kanske så att säga. Så jag tänkte vi börjar med det. Varför ser det ut som det gör? Vi kan börja med Daniel kanske. Jag tror att en av anledningarna är att vi har behandlat lärarna lite styrmodligt eller glömt dem kanske. Vi har satsat enormt mycket på vad eleverna ska göra med tekniken. Men hittills har mycket av det lett till att läraren får rollen av att titta på vad eleverna gör och följa deras aktiviteter när de använder tekniken. Och jag tror att vi ska börja titta mer på vad läraren kan göra med tekniken i form av bedriva undervisning med hjälp av teknik. Jag tror vi ska dela på det, lärande och undervisning. Tack så mycket. Då fortsätter vi. Ja, varför är vi där vi är? Ja, det är väl för att vi har de förutsättningarna vi har fått för att hamna här, så att säga. Jag tycker att alltså, ganska många av oss som sitter i det här rummet eller står i rummet just nu har ju hållit på med det ganska länge. Och det har ju faktiskt hänt en del under alla dessa år också. Och varför är vi inte nöjda då med att vara där vi är just nu, vilket jag tror att många av oss inte är. Ja, men det beror väldigt mycket på just förutsättningarna vi har att lyckas, förutsättningarna vi har att gå vidare, att ha en nationell strategi när strategi inte finns med på tavlan. Ja, det kanske är svårt. Så att ja, men jag tror det. Vi är där vi är på grund av att vi har fått de förutsättningar vi har fått för att vara här. Okej, tack. Vi fortsätter. Ja, alltså varför vi är där vi är, det är för historien ser ut som den gör. Sen kan man fråga, vill vi flytta oss från det här läget och någon annanstans och varför har vi inte gjort det? Och det här är ju ett komplext pussel det här och det måste finnas incitament att röra sig och det måste också finnas någonting som anger riktningen för vad man ska röra sig. Och jag tror att vi ibland försöker angripa det här komplexa systemet med komplicerade modeller och utredningar och diskutera kring hur vi borde göra eller kanske snarare vad vi borde göra. Men man behöver enkla modeller, man behöver testa sig fram och man behöver en experimentvilja. Så att jag tror att man ibland behöver lämna det här komplicerade diskussionerna, dokumenten och utredningarna och faktiskt våga testa och jobba framåt. Men det måste också finnas en riktning för att börja experimentera och testa innebär att investera och stoppa in pengar och då vill man veta att man kan få tillbaka dem också. Mm. Mm. Tack så mycket. Vi fortsätter. Ja, jag tror ju att i Sverige har vi satsat mycket på hårdvara och se till att det finns i klassrummet men att vi behöver börja prata mer om pedagogiken. Och jag hoppas ju tror att vi läromedelsproducenter kan
utveckla produkter som kan accelerera den här utvecklingen och få lärare att anta en ny roll i skolan helt enkelt. Mm. Och att de får medel för att utveckla sin roll så att den blir passar in i ett digitaliserat samhälle. För digitalisering är ju inte bara där produkterna, utan det är ju innehållet också, hur man arbetar. Tack så mycket. Ja, jag skulle nog inte bara vilja säga att vi är där vi är idag på grund av allting som har hänt, utan jag tror att vi som tjänsteleverantörer kan också ta på oss att kanske jobba lite annorlunda. För att det vi märker med Legilexi, nu sitter jag och tar emot samtal när våra användare ringer, och de första 20 gångerna en användare säger att ja, vi kan inte logga in, då kanske man skyller på användaren. Men efter det får man ju börja titta på sin egen tjänst och säga, hur kan vi utveckla den, hur kan vi göra en bättre tjänst så att det är mer intuitivt och enklare att använda. Och jag tror att för att öka förändringstakten så tror jag att det skulle kunna handla om att göra helt enkelt bättre tjänster för lärarna och för klassrummen. Mm. Det är ord och inga visor helt enkelt. Tony, man skulle kunna fråga varför Botkyrka där de är idag? Och jag skulle, om jag får testa på att svara på den frågan. Jag har länge velat veta. Om man säger att Botkyrka är ett positivt exempel. Det finns ju faktiskt sådana där ute, några stycken. Jag skulle säga att det är en kombination av strategi och mod. Du har ju haft modet att kräva saker av mig. Gör du inte det, Patrik? Glöm det. Jag tror att den kombinationen, samtidigt som du har vetat att ni är på väg någonstans, ni har haft en strategi att hit ska vi. Vill du följa med, Patrik? Mm. Tack. Vi tar nästa fråga. En del resonerar kring att nu jobbar vi på, och jag förstår, det händer fantastiska saker där ute i Sverige. Det håller jag helt med om. Men den är ojämnt, vill jag påstå. Det är väl det vi behöver adressera, för då får vi ett likvärdighetsfråga. På något sätt, vi väntar på något sätt, när ska vi komma till the tipping point eller the pivoting point? Vad är det som gör att vi slår över här, så att vi gör som Anna föreslår, att vi behöver inte prata om de här sakerna. Men det är klart att alla kan logga in när som helst på vad som helst och så vidare. När händer det, Daniel, och hur ska vi komma dit framförallt? Om vi räknar med att strukturen är på plats och det som lyftes fram här också, att det är lätt att komma åt, om vi säger, våra läromedel. Om vi pratar om våra läromedel, när liksom det är fart på det med digitala läromedel. Jag tror att ett stort misstag som vi har gjort är att vi har sagt att med ny teknik så måste vi arbeta på nya sätt, och därmed sagt att allting som har gjorts hittills i skolan är mer eller mindre dags att kasta över bord. Jag tror att vi ska byta strategi där och säga att vi ska behålla det som är bra som lärare gör i sin undervisning idag. Vi ska förstärka det med tekniken. Sen när vi har fått med oss lärare på banan, då kan vi börja öppna upp för nya möjligheter och kanske också utveckla det som kanske behöver utvecklas. Men vi ska absolut inte säga att allting som har gjorts hittills är per definition dåligt, och den nya tekniken kräver att vi arbetar på nya sätt. För det gör ni inte. Ja, tack så mycket. Vi fortsätter, Patrik. Jag tror att den viktigaste processen i skolan är ju lärprocessen. Och då våra system stöttar lärprocessen, både den pedagogiska och den administrativa, då händer grejer. Alltså när jag har ju själv varit lärare liksom, och jag gjorde inte saker om inte det stöttade mitt arbete. Åsa var det, va? Du använder ju inte digitala resurser om inte du märker att det ger en effekt i klassrummet. Man sätter inte igång kaffebryggaren om man inte får kaffe ur den. Alltså. Och samma sak är det med projektorn. Det perspektivet, när det faktiskt är så att grejerna som levererar värde in mot lärprocessen, då kommer revolutionen som vissa av oss pratar om. Mm. Okej, tack så mycket. Vi fortsätter. Robert? Jag var så fascinerad av de två föregående svaren så jag glömde bort ursprungsfrågan. Ursprungsfrågan var ungefär så här. När kommer vi to the tipping point, det vill säga, när vi ketchup-effekten helt enkelt? Oj, det där är jättesvårt att säga, men jag tror att
The tipping point kommer när dels måste verktygen vara så användbara för var och en så att man verkligen använder verktygen. Det ska ut på användarnivå. Där ser man ett problem som är lika om man tittar på många företag så jämför man det med konsumentsidan. På konsumentsidan går utvecklingen väldigt, väldigt fort av tjänster. Vi ser att på många företag så använder man sina egna verktyg där ute i molnet. Man använder Trello kanske istället för företagets projektplaneringsverktyg eller liknande. Och de där tjänsterna konkurrerar ju stenhårt för att om du inte är bra, om du inte är bäst, då väljer folk bort dig. Medan på företag görs inköp av någon annan än den som använder produkterna. Och sen så är man så illa tvungen att använda de här produkterna för den som sitter. Så att när man liksom kan nå den här brytpunkten att de här produkterna, tjänsterna är så pass bra så att man verkligen får ut en användning och en konkurrens mellan de här produkterna. Då tror jag att man kan börja närma sig något som kan vara en tipping point. Men det måste också till andra saker. De måste vara väldigt modulära, utbytbara. De ska kommunicera med varandra. Standarderna måste på plats. Drömmen vore kanske att man som användare inom ett företag själv kunde välja. Pedagoger, elever kan välja vilken modul de vill jobba med i en viss kontext. Då får man upp en konkurrens som liknar liksom den här konkurrensen på konsumentsidan. Då får man upp den på, även på företagsnivå. Och då tror jag det börjar vända. Ja, tack så mycket. Nästa. Ja, jag tänker på att alltså den här, baserat på det vi har hört idag här, så ja. Tror jag att vi är på ett tipping point när det gäller till exempel dator, alltså infrastrukturen. Mm. Hälften av eleverna har en egen dator och sådär. Och jag tror att nästa steg det är väl kanske att vi börjar använda de digitala verktygen ordentligt. Och där har det ju exploderat på den här marknaden där vi agerar som producenter av digitala läromedel. Och jag tror att när de kommer att börja användas ordentligt, om vi ser till att vara tillräckligt bra och leverera ett innehåll som är någonting mycket mer än bara de gamla böckerna som man hade förut, då kommer digitaliseringen att ta fart på riktigt. Mm. Och då tänker jag att vi måste också leverera saker som vi inte har kunnat göra med böcker förut. Alltså förse lärarna med stöd för sin bedömning, kanske använda oss av gamification och andra saker som höjer motivationen i klassrummet och som gör det lättare att göra bra pedagogik. Mm. Mm. Tack så mycket. Ja. Ja, jag tror att för att vi ska komma till the tipping point i vårt tycke tycker jag redan att ni är där. Men det ser ju kanske olika ut i olika kommuner. Nu har vi precis lanserat vårt nya verktyg och vi märker att vissa kommuner går i liksom framkanten. Det är kommuner som kontaktar oss om att implementera. På andra ställen så handlar det om att det är enskilda lärare och att lärarna driver det här och att från en lärare så sprider det sig till fler och att det är liksom det här organiska. Och jag tror att det måste få finnas båda, att i en digitaliserad värld så finns det dels uppifrån att man kan det här är vad vi ska använda, men att man samtidigt ger väldigt stor frihet till lärarna att använda de verktygen som de uppfattar som användbara i sitt klassrum. På samma sätt som vi liksom väljer vilka appar vi använder oss av i vår telefon. Man personalifierar det. Mm. Tack så mycket. Jag tänkte vi går vidare och då tänkte jag Robert kan få börja den här gången. Och då tänkte en reflektion egentligen kring den här input vi har fått från golvet här. Och frågan var viktigaste faktor för att öka förändringshastigheten. Robert, någon reflektion kring det som folk har skrivit? Ja, det är intressant. Man kan se samarbete, ledning, standardisering. Jag tycker de där hänger ihop extremt mycket. Standardisering, det är ju inget annat än samarbete, kan man säga. Och ledning har ju väldigt mycket att göra med samarbetet. När man tittar på ledning tycker jag också att det är viktigt att tänka sig att ledning är inte alltid top-down, utan ledning kan också komma underifrån. Och väldigt ofta när man jobbar samarbete, om vi tittar på de community som finns kring internet, så är det ju en helt annan typ av ledningsstruktur som väldigt ofta är bottom-up. Men ledning är alltid viktigt i samarbete. Mm. Tack så mycket. Vill du fortsätta? Jag tänker egentligen på någonting annat. Alltså, det här är ju skrivet av oss som är, det är predikan av prästerna. Jag tänker att något som man kan glömma bort, det är också att det finns många väldigt konservativa tankar om skolan. Alltså skolan är en institution som är 150 år gammal och bygger på egentligen samma saker som industrialiseringens principer, med 30 elever i samma klassrum och 40 minuters lektioner och scheman och så. Och de flesta av oss som föräldrar blir väldigt nervösa när skolorna börjar ändra på de här sakerna. Jag tänker att precis som
många saker i samhället så finns det konservativa strömningar som hindrar det här. Och som, det är kanske bra att skolan är en konstant faktor i samhället. Men där finns ett ganska stort motstånd också, tänker jag. Mm. Fortsätter vi? Sara, du fortsätter. Jag är lite inne på samma tankar, att vilja är någonting som är riktigt viktigt. Alltså det finns ju så otroligt häftiga liksom, möjligheter med digitalisering. Vi är ju helt ärligt bara i början av det här. Alltså det här, vi har ju liksom inte ens kommit igång med det här med digitalisering. Vänta bara till 10 år, då liksom, vi lever i en virtuell verklighet. Och det är liksom där vi är och har hela våra liv. Vi är liksom inte här ens längre. Utan vi sitter på våra egna datorer och har våra avatarer här. Alltså det, jag tror att vi också måste prata om allt det positiva med digitalisering. Nu är det mycket idag liksom om utmaningarna med det. Men att motivera lärarna att det här faktiskt är, att det innebär väldigt mycket positivt för dem. Effektiviseringar, det handlar inte om att lägga till massa saker utan att faktiskt kunna ta bort mycket av det tråkiga läraryrket med liksom administration och lite med att rätta prov och sånt. Det kommer vi inte behöva göra i framtiden. Det kommer någon annan att handla om. Tack så mycket. Patrik? Jag tycker utifrån samarbete så tycker jag att det dels pågår väldigt mycket bra samarbete. Alltså jag har ett jättebra samarbete med ganska många. Men det finns ganska många som jag inte har något samarbete med alls också. Och jag tänker på till exempel Swedish EdTech Industry som har startat igång här liksom och jobbar just med att få ihop branschen. För att någonting som under de senaste åren har blivit ganska påtagligt är ju att alltså ingen leverantör klarar av att stötta lärprocessen själv. Liksom, utan man behöver vara flera, vi behöver hjälpas åt. Och där behöver vi samarbeta med kommuner för att hjälpa till att lyckas. Och det är klart att ledarskapet där är jätteviktigt, att inte den där frågan bara bollas runt och att liksom kommunledningen pekar på rektorerna och rektorerna pekar på lärarna och lärarna pekar på rektorn och rektorn pekar. Alltså det blir ju inget bra. Alltså självklart i och för sig. Innan jag lämnar över till Daniel, vi ser verkligen att vi lever i en föränderlig värld. Det stod ledning störst här bara för någon minut sedan och nu plötsligt är det insikt som är störst. Va, så att säga. Varsågod Daniel. Jag har fortfarande rubriken där uppe. Det är samma rubrik. Jag stod och tittade på, jag försökte hänga med för det var, jag ser att det är mycket som vi är överens om och det är det som jag pratat om hela dagen här med samarbete och ledning och standardisering och så vidare. Men det finns två ord där som är ganska små, det är goda exempel. Ja. Jag tror att vi behöver bli väldigt mycket mer konkreta med vad vi menar att digitaliseringen ska leda till in i klassrummen. Det vill säga visa på hur man kan undervisa med hjälp av digitala verktyg till exempel. Och faktiskt ge konkreta förslag på hur en sån undervisning kan se ut. Och vi behöver plocka fram goda exempel, inte bara säga att det är viktigt och att vi ska samarbeta, utan hur ser det ut? Jag tänker goda exempel som leder till att eleverna samarbetar i klassrummet med hjälp av digitala verktyg skulle kunna vara en sån sak. Hur ska det gå till? Så om jag får slå ett slag på hur vi ska öka förändringstakten så ja, men, tala om hur vi kan göra som lärare. Ge oss förslag så vi ser rent konkret. Ja, tack så mycket. Då går vi in på sista frågan. Och det är samma fråga som den andra gruppen. Och det var, hur ska du och din organisation, vad ska ni gör för att öka den här förändringshastigheten? Och då börjar vi med Daniel. Och sen tror. Ingen betänketid. Nej, här vill vi. Jag kan ta det före då. Om du vill. Ja, det kan du. Så kan jag tjuv, liksom. Nej, men jag tror att vi behöver göra vår egen hemläxa. Alltså vi behöver internt se till att bli ännu bättre på att stötta verksamheten. Jag tänker på till exempel affärsmodeller och annat. Där behöver Liber göra ett internt arbete för att kunna ge verksamheten, det verksamheten behöver i en digitaliserad värld. Tack så mycket. Vi fortsätter, Robert. Ja, jag tror att vi ska göra ungefär det vi gör, fast vi ska kanske bli ännu bättre på det vi gör. Men vi har ju en liten unik position som just stiftelse där vi kan sätta in resurser, vi kan investera i det här, vi har uthållighet, vi kan jobba länge stiftelsen tror på det här. Vi behöver inte ha business case där vi drar hem de investerade pengarna. Även om vi inte kan fortsätta pumpa in pengar i saker och ting i all oändlighet. Och då kan vi jobba med de här långsiktiga frågorna. Vi kan bygga infrastruktur, vi kan jobba med standardisering och sånt här som är väldigt svårt kanske att göra
en privat aktör, utan och så kan vi vara ett samverkansorgan för det. Ja, tack så mycket. Ja. Ja, på Bonnier Education så ska vi göra ett fantastiskt roligt läromedel som kommer att bli väldigt, väldigt bra. Och det kommer att ge lärarna i Sverige mycket, mycket mer än bara en lärobok och mycket mer än bara texter och filmer och så, utan det kommer också ge dem innehåll för hur de ska utforma sin undervisning. Och på sikt så kommer vi också att utveckla så starka partnerskap med våra kunder så att vi hjälper dem också i den processen, inte bara genom vårt material utan också utveckla liksom tjänstesektorn inom vårat. Tack så mycket. Vårt företag. Yep. Sara. På Legilexi har vi sett till att det är samma person som svarar i telefon när kunderna ringer som är den som prioriterar utvecklingen av tekniken. Det vill säga vi ser till att det är hela tiden kundfokus och att vara nära användaren och vad läraren vill ha. Att se till att vara relevanta för våra användare och de som är i klassrummen. Så jag tror att genom att se till att ha riktigt bra verktyg så kommer vi få kunder. Tack så mycket. Daniel? Ja, när jag får stå och tänka lite då. Jag kan säga att det vi har gjort är att vi har gått tillbaka och frågat oss själva vad det är vi egentligen är ute efter. Det vill säga, vad vill vi med våra läromedel? Och där har vi spolat tillbaka till första början och tittat på vår urkund som är demokrati, bildning och tolerans. Och då blir frågan, hur knyter vi ihop de här idealen som vi har hela vägen ner till läromedlet i matematik så att en matematikläraren när han använder våra läromedel faktiskt är med och bidrar till att eleverna utvecklar en tolerans och en demokrati, kompetens och så vidare. Så det går tillbaka i läxan och sen så kan vi komma ut med våra idéer. Bra. Jag tycker vi ger den här panelen en stor applåd. Och stort tack för mig och Botkyrka att ni medverkade här och att ni försökte adressera de här svåra frågorna. Och jag tycker vi ska fortsätta att försöka resonera kring de här svåra frågorna och granska oss själva. Vad kan vi faktiskt göra bättre? Och ibland är det så att man måste stanna upp och göra om och så vidare. Tack så mycket. Yes. Så, då ber jag Agneta från Skolfederationen. Ja, välkommen. Hörs det någonting? Ja. Vi kan stå här. Där. Nu. Ja. Nu ska vi sjunga. Nej, det är så. Ja, precis. Vi har övat länge. Men det är vi som har anordnat det tillsammans egentligen, eller hur? Ja, absolut. Ja. Vi började prata om det här alldeles innan sommaren, tror jag. Ja. Jag tycker såna här tillställningar är otroligt bra. De täcker över ett stort spann och de är väldigt intressanta. Man får höra hur det verkligen är. Superbra. Och när vi frågade er om ni skulle kunna tänka er att vara en värd för ett sånt här erfarenhetsutbyte så var det ingen som helst tvekan. Det var bara ja, självklart, med en gång. Ja. Och det är väldigt signifikant tror jag för er för att ni hoppar på helt enkelt. Ni funderar inte så mycket utan ni gör en massa saker. Tack så mycket. Och det kan vara viktigt för er att veta också, en av anledningarna till att vi gör den här typen av event tillsammans med Skolfederationen är att det ger oss i Botkyrka en tillfälle att reflektera över vad vi gör och vad vi inte gör. Så det är ett lärande i det. Det är inte bara att träffa alla er och byta erfarenhet, men det är också ett steg i vår lärandeprocess. Absolut, jättebra. Och det här är verkligen inspiration för väldigt många tror jag att få ta del av det här. Så otroligt stort tack för idag och allt arbete som du har lagt ner och mycket andra eller många andra har lagt ner också inför den här dagen. Mycket värdefullt. Tack så mycket och tack Agneta. Och tack alla er som kom hit och alla er som har följt online och alla som har hjälpt till och så vidare och ha en underbar kväll. Hej på er. Thank you.